Äntligen är det fredagsmys igen. Det är väl för skönt. Ja, det är som det är helt enkelt. Och Det kommer att bli mysigt värre nu. Det har kommit dithän som vi har sagt att det skulle gå hela tiden faktiskt. Och En av många frågor man i det här läget måste ställa sig är varför vill USA köpa ett av, enligt Transparency International, jordens mest korrupta företag. Som man dessutom har bötfällt själv. Det gäller alltså USA. Varför skulle USA vilja köpa ett av jordens mest korrupta företag? Det är ju mycket märkligt hur det här kan komma sig. Och så vi har tjatat nu till leda så är det ju på det viset att ett lands centrala nervsystem är dess telekominfrastruktur. Och sådana strypgrepp kan man alltså inte låta Huawei ha på något land. Det går ju inte. Men saken är ju den att det här strypgreppet det sitter man ju redan i. Och det har man gjort i värdliga tider. Huawei bildades i mitten på 1980-talet. Detsamma kan inte uttryckas gälla för Ericsson. Det har funnits betydligt längre. Det har funnits etablerad i en oräknelig massa länder under i princip hundra år. Och framförallt då när det gäller så att säga de gamla kolonialväldena. Där har Ericsson funnits jättelänge och jättehårt etablerade. Lustigt nog så bildar fem av de här kolonialvälderna då någonting som kallas för Five Eyes. Det vill säga det är underrättelsetjänstgemenskapens gemensamma utbytesprogram kan man säga då för underrättelsetjänstinformation. Och det här är så att säga ryggraden i hela underrättelsetjänstkollektivet och det som det militärindustriella komplexet bygger på mer än någonting annat. Det här är som det är nu och vi kan ju bara lätt konstatera att när USA säger att man bör köpa upp Ericsson och Nokia så är det alltså för att börja skaffa sig kontroll över sin egen telekominfrastruktur. Det är America first som gäller i det avseendet. Det är alltså inte på något vis så att det här är någon, tag, någon grej tagen i luften. Svenska etablissemanget står naturligtvis som fallna från skyarna. Vi har påpekat det här i, jag vet inte hur länge, men längre än någon annan vill jag påstå. Och det här är naturligtvis otroligt avgörande. I många länder så är det också så, inte bara i Sverige, så är det också så att den här telekominfrastrukturen den sitter ihop med kraftförsörjningen, det vill säga att kraftförsörjningen styrs genom telekominfrastrukturen. Betalningssystemet kräver givetvis också en telekominfrastruktur för att fungera. Det vet Varoufakis och det vet Nigel Farage och det finns ett talesätt i internationella sammanhang som heter the Swedish National Anthem. Och det innebär i Varoufakis fall att när han tänkte kapa kontosystemet för att kunna etablera ekonomisk kontroll så gick det bet på att han inte skulle kunna få kontroll på telekominfrastrukturen. Och som han själv uttryckte, uttryckte saken, vi kunde lika gärna ha sjungit den svenska nationalsången. Samma sak med Nigel Farage, avskedstal i EU, det blev också omnämnt som att för en skull så hördes inte den svenska nationalsången. Utan alla lyssnade på vad Nigel Farage hade att säga. Och det är alltså någonting som är mycket ovanligt. Den här, det här centrala nervsystemet är alltså inte riktigt så obetydligt som folk i allmänhet förstår det som. Utan det här är någonting mycket, mycket mer omfattande och det sitter mycket djupare. Det är liksom hela kontrollen. Det är den, den anledning som ligger i grund för att Mike Pompeo säger att eh, Ericsson är ett amerikanskt nationellt säkerhetsintresse. Det är därför Robert O'Brien fäster så stort avseende vid Sverige i olika sammanhang. Vi har ingen aning här hemma eller i alla fall har det inte tillräckligt många så mycket aning. Men det här kommer att förändra sig och det kommer det att göra inom kort. Det finns inga möjligheter att andra länder kan fortsätta ha det på det sätt som de har haft det. Och det är naturligtvis så att det här styr betalningsflöden. Det är ingen som betalar någonting någonstans. Precis som Iran plötsligt påpassligt börjar beklaga sig över att de stänger ju betalningssystemet. Vi kan inte skicka en enda betalning, inte för medicin och inte för någonting annat heller. Iran var det land där Donald Trump uttryckte sig som så inför valet 2016 att eh, det finns ett företag som kallas Ericsson och eh, det mutar diktaturer och sen pysslar de här diktaturerna med avlyssning av sina egna medborgare. Det är naturligtvis någonting som skulle ha Ericsson fjärran att göra annars. Eh, visserligen har man till och med på Uppdrag granskning kunnat konstatera att det är faktiskt precis så det går till. Och det här till exempel har man gjort i samverkan med Telia. Man har gemensamma bolag. Så Ericsson kan verka mer utan att synas. Ericsson har en enorm massa patent i de här sammanhangen. Och Nokia har inga alls i princip. Så när man säger att Nokia är inblandad i det här så innebär det att Nokia betalar licensavgifter till Ericsson och därmed är det samma part som vanligt som bestämmer. För övrigt så är också ägandet av Nokia kontrollerat på ett inte obetydligt sätt kan vi säga. Genom de finska bankerna och Nordea. Och det känner vi ju till Nordea vad det är för någonting. Och det här är kanske den, ja ska vi säga, största förändringens dag hittills. När det gäller att komma till rätta med problematiken kring den djupa staten. Vi har tjatat om det här till leda och alla tycker att vi är jättejobbiga. Allra mest jag då naturligtvis. Och de har dock inte börjat kalla det här för jätte ännu. Men faktum är att om vi tittar över Mellanöstern, om vi tar till exempel Saudiarabien så finns det ett Saudi eriksson Om vi tittar på Europa så är det samma sak. Och Att Börje Ekholm uttrycker det så här att han har svårt att se att de, Eriksson alltså, skulle ligga bakom någon i det här eftersom han ser ingen framför. Och Det är nog så illa det är och har varit hur länge som helst. Det är naturligtvis så att frågan om in kinesiskt industrispionage har, man ska säga milt uttryckt, dubbla bottnar. Det är naturligtvis också så att den som har tillgång till de här centrala nervsystemen måste vara en otroligt hedlig och samvetsgrann individ eller person eller intressegrupp för att låta bli att ägna sig åt industrispionage själv. Och västerländsk demokrati, det börjar folk lära sig nu vad det är för någonting. Vi kan ju konstatera att den brukar följas av en massa bombningar och en massa döda och så vidare och så vidare. Det i sin tur utgör grund för Milita det militärindustriella komplexets resurser. Försäljningen av det så alltså efterfrågan. Finns det inga krig så finns det inget behov av vapen. Och den här så ska jag säga, intrikata ordningen den har fått verka hur länge som helst. Ike Eisenhower kan ju inte uttrycka sig ha varit något eh, ja, större geni när det gäller moralisk orientering. Absolut inte men han precis som Wilson drabbades ju lite av ruelse och eh, moralisk ångest på slutet. Och när det gäller Wilson så fanns det ju precis så mycket dumheter som helst. Alltifrån Federal Reserves införande och så vidare. Sykes-Picot-avtalet eh, eller den här... Eh, ja, eller ska säga? Godkännandet av det då, så att säga. Och sen Balfour-deklarationen också då naturligtvis ovanpå det där. Och det är ju bara vad det är så här i efterhand. Det har varit samma strukturella ordning på det här. Det har aldrig varit något annat. Och nu har så att säga omvärlden tröttnat för gott. Det går inte att vara ett eh, självständigt och fritt land med mindre än att man har kontroll på telekominfrastrukturen. Det gäller Sverige. Det gäller alla andra länder också. Att tro då att de andra länderna tänker gå med på att det fortsätter att vara på det vis som har varit. Det är bortom naivt. Vi kan lätt konstatera att nu kommer det hända mycket saker helt säkert och Sveriges roll kommer att förändras dramatiskt. Det lilla obetydliga exportberoende landet kommer naturligtvis, precis som det är utsett av Transparency International, till att ha jordens mest korrupta kapitalister. Kommer naturligtvis att få rätta sig efter anpassning till verkligheten. Det finns ingenting annat. Det kommer att bli som det borde ha varit från början. Och eh, Det kan ju folk sitta där och tycka då som Kasselstrand eller vad som helst att Wallenberg har gjort mycket bra. Ja Nu är det så här en gång för alla att det här har inte varit något bra för massa människor i andra länder. Det är inte så att vi inte hade kunnat göra, haft det lika bra för det är liksom inte befolkningen som sådan, den svenska befolkningen, som har dragit den stora nyttan av det här. Det ska man ju bara inte tro. Alltså. Svensk innovationsförmåga, den har ingenting som helst att göra med det här. När man tittar på finansieringen av högskolor och annat, det är ju styrd finansiering och ingenting annat. Det är precis likadant med Handelshögskolan, eller tvärtom, med alla andra som det är med Handelshögskolan. Det är ingen skillnad alls. Det är samma strunt över hela linjen. Och Vi kan inte på något sätt säga att det här är alla andras fel. Vi har som land och befolkning gått med på att det här har kunnat växa och att det här har kunnat sprida sig på det sätt som har gjorts. Och Det här har ju varit, varit alltså sedan förra sekelskiftet, alltså 18 till 1900. Där i storleksordningen så börjar det här mer eller mindre explodera ut. Det var när telefonerna kom som hela strukturen förändrades och makten hamnade hos den som kontrollerade det centrala nervsystemet. Det är liksom inte mer än så. Det går inte liksom att tro att det spelade roll och de säger som de gör nu, Mike Pompeo och alla andra. Eller nu senast igår då tycker då justitieminister Barr att vi måste och borde. Och det är inte så någonting han säger med mindre än att det är avsett att det ska bli så. Och om någon tror att Investor kan hålla emot det här så ska man noga betänka att SEB sitter i en som utreds av IRS, alltså den amerikanska skattemyndigheten. Och den är noga rensad. Det kunde vi se med det här exemplet med Louis Lerner, när man använder den amerikanska stat eller skattemyndigheten för att jaga oppositionella mot den djupa staten i USA. Den är rensad och färdigrensad så att säga. De kommer inte göra någonting annat än vad de ska och dessutom kommer det eventuella tvister i de här frågorna att hamna i amerikansk domstol nu. Helt säkert. Och där finns det en högsta domstol, högst upp. Ja. Och den kommer säga vad som gäller. Och Det går liksom inte att muskla ut USA i den här frågan. Har USA bestämt sig för att rätt ska bli rätt, så kommer det att bli rätt för västvärlden. Man kan se det på utvecklingen för EU. Brexit blev som sagt vad det blev. Och Boris Johnson tycker att Huawei borde få vara del där. Och det som händer då med Huawei är delaktiga i systemet. Det är att det går inte att bedriva den här avlyssningen på samma sätt. För det kommer att synas då. Inte för alla hemma här och hur som helst. utan, Men det kommer att synas av initierade parter som behöver se det. Och Då duger det inte längre. Och Five Eyes kommer att kollapsa i och med det här och det måste kollapsa. EU kommer att kollapsa. Israel har ju nu till och med upptäckt att det ser ut som Donald Trump försöker älska Israel. kan vara så ja. ja. Men Israel kommer att kollapsa inifrån. Det kommer inte vara någon annans fel än den israeliska befolkningen. De har heller inte tagit ansvar för någonting i de här sammanhangen. De har glatt tagit emot det materiella välstånd som de har kunnat få utan att tänka efter hur egentligen det här är grundat. Det kommer att bli förändringar och sen har vi naturligtvis Danmark också. Men Danmark kommer nog försöka ställa sig upp i vart fall före Sverige och Israel. Sverige sitter så djupt i det här. Vi är kärnan i den djupa staten. Det är bara så precis som vi har sagt att det är. Det är inte så att det här lilla obetydliga landet kontrollerar alla andra länders telekominfrastruktur. Börje Ekholm erkänner det själv öppet, rakt av, i en intervju med Donald Trump i Davos. Det finns ingenting att säga mer. Han ser ingen annan bakom. Och De var först i USA och de var först på den nordamerikanska kontinenten. Latinamerika ska vi alltså inte tala om. Där finns det hela, över hela ytan i princip, utom några få punkter. Så finns alltså Ericsson, ABB och Atlas Copco. Rakt av. Och en, en räcka med andra företag av strategisk signifikans. Det är ingenting att be för. Det kan låta lite konstigt att vi skulle vara, eller vi, det är ju inte vi egentligen, men det är vi som har tillåtit att det går så här långt. Att gå så här långt. Det är ingen annan, det är den svenska befolkningen som har gjort det. Och det här är ju en sån sak som att, hur kommer det sig egentligen med avseende på att det ekonomiska systemet ser ut som det gör. Hur kommer det sig då att så ingen svensk politiker överhuvudtaget adresserar den här frågan? Hur kommer det sig? Det måste ju bero på någonting. Det är ju inte så att det här är precis omöjligt att upptäcka. Det är bara att gå in på Erikssons hemsida. Eller rättare sagt, det är bara att göra så här. Det googlet, ta ett land. Googla namn. Jag har sagt det hundra gånger. Skriv namnet på landet och skriv Eriksson efteråt. Ja, så kommer ni få upp det. Det är bara att titta. De har ju skrivit historik själva. Jämför det med parallella flöden, vad som har hänt någonstans över tid. Hur sekvenserna förhåller sig till varandra. Hur det här har utvecklats över tid. Sätt det parallellt med varandra sen. Och sen kommer och säga att det inte är så här. Det är visst så här. Och det, när det här konvergerar nu. Ja, då står vi här. Nu, det är nu, igår, som den amerikanska justitieministern som, och där har man tidigare sagt utrikesministern säger alltså Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse. Ja, så är det. Det är precis så det är. Och det går inte att en enskild part styr länders centrala nervsystem. Det är ju helt omöjligt. Vad då för demokrati? Vad då för medbestämmande? Det finns ju inte. Det, det är noll. Och det här är vad jag vågar påstå den kanske största förändringen som vi någonsin kommer få uppleva överhuvudtaget. Det är en enorm skillnad som kommer att bli mot vad det har varit. Det kommer enorma förändringar som en konsekvens av det här. Det finns ingen möjlighet att hålla ihop det svenska samhället på det sätt som det sitter ihop idag på de grunderna. Det går inte. Den här löjliga kulissen med bankernas pengar och allt det här, det kommer att rasa. Inte bara på grund av att då jag säga, det är överskuldsatt och skuldmättat. Och Det börjar ju folk greppa, att det är sådär lagom lyckat att ha enskilt kontrollerade räntebelastade skulder som allmänt betalningsmedel. Även om ingen ännu adresserar den här frågan med skuldmättnad, för det är vad som uppstår i det här. Vi står inför stora omvälvningar. Och med det sagt, att de kommer inte bli till det sämre. Inte ens i en övervägande omfattning. Det kommer inte att bli. Det kommer kanske bli sämre först. Men sen kommer det garanterat att bli bättre. För det är trots allt så här, människan vill leva. Att tidningar och sånt här nu, vems tidningar är det? Det är ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier. Det är det. Att de anför att vi måste minska befolkningen nu plötsligt. Medan man från politiskt håll tidigare har sagt att vi måste öka befolkningen för att försörja ett fullständigt genomvärdelöst och helt korrupt pensionssystem. Ja, det säger någonstans det också. Var befinner vi oss i det här? För allting går ihop nu. Allting blir ett. Det går inte att hålla de här frågorna separata längre. Det går inte längre med någon trovärdighet. Det går ihop. Det är ingen som missar liksom att SEB ägs av Investor. Det är ingen som missar att Ericsson också ägs av Investor. Det är ingen som missar att uranbusinessen ABB med turbiner och allt vad det är också ägs av Investor. Det är ingen som missar att Ukraina köper ja, uranstavar från Westinghouse som sitter ihop med Investor, som kontrolleras av Investor och så vidare och så vidare, och så vidare överallt. Men det här har vi gått igenom hur mycket som helst. Det är viktigt att folk får kännedom om de här frågorna och förstår vad det är för någonting de ser framför näsan. Så det är viktigt att ni följer och prenumererar gärna då på till exempel Youtube-kanalen och på följ bloggar och Facebook-sidor. Och stöd gärna oss med bidrag på Patreon och så fortsätter vi med ännu raskare takt. Det går åt en hel del, vad ska vi säga, tråkigt sådana här Ja, klipp och klistra-arbete med de här klippen och sådana här grejer. Och eh, vi så att säga, uppskattar, vi är tacksamma för det, de bidrag vi får. Och framför allt så tycker vi att det är, och det är viktigt att ni delar den här typen av klipp så att fler får kännedom hur det ser ut i ljuset av verkligheten. Så och så önskar vi alla en eh, ja, trevlig och det är en fredagsmys utan like naturligtvis. Vi kommer att få uppleva massa saker framgent och det ser bättre ut än någonsin tidigare faktiskt. Det är en enorm tillväxt på de ja, olika sidorna och i flödena. Vi har över 30 000 visningar på föreläsningen från Västerås till exempel. Och det är en hel del människor måste man säga i det här landet. Och eh, vi är som sagt väldigt tacksamma för att ni hjälper till så mycket som ni gör och ju mer ni hjälper till desto mer kommer andra att kunna hjälpa till. Okej, okay? så vi önskar er en mycket trevlig helg.